Var är du nu? Var är London? Vad ska du göra här då? Vad jag ska sitta. Nej. Jag ska sitta vid tröttbord. Först ska jag se vart min. Här är mitt. Är det ditt bord? Ja. Sant, det är bara för dig. Ja, det är bara för mig. Det är för två barn kan sitta. Ja, ah, vad bra. Jag kan sitta på två. Och här kan man sitta också. Där kan man hämta kjofen. Där kan man diska. Man har mycket matplats. Vad ska man hänga någonstans? Nej, det kan inte. Kanske får vi hänga någon annanstans. Och kan man hänga?